they should stop because they completely failed to fulfill any of their advertised promise regarding efficacy. And more importantly, they should stop because of the mounting and indisputable evidence that they cause unprecedented level of harm, including the death of young people and children. I personally became concerned with the vaccine safety around middle of 2021, when it became known that the mRNA vaccines cause myocarditis and inflammation of the heart. By now, I believe that the cumulative evidence is conclusive and confirms our concern that the mRNA vaccines indeed cause sudden cardiac arrest as a sequel of vaccine-induced myocarditis. Levy har över 30 års erfarenhet som praktiserande och akademiker i att använda dataanalyser för att bedöma och hantera risker. Levy och hans team analyserade nationell data om akutsjukvård i Israel. Han oroade sig för att det befintliga övervakningssystemet för vaccinsäkerhet inte skulle upptäcka problem relaterat till myokardit på grund av svårigheten med att ställa diagnoser. De upptäckte en 25% ökning av myokarditrelaterade fall i åldersgrupperna 16-39 år under första halvåret 2021. USA:s nationella folkhälsomyndighet CDC säger att biverkningar av vaccinerna är sällsynta men kan orsaka långsiktiga hälsoproblem. De säger att de vanligtvis inträffar inom 6 veckor efter att man fått vaccinet. Levis team fann också en korrelation i tid mellan antalet doser Pfizer-vaccin och antalet akutsamtal med diagnosen hjärtstillestånd. Dessutom fanns det ingen statistiskt signifikant korrelation med antalet covid-19-infektioner under samma tidsperiod.